vinnare. Han satsade allt på rödlyktaren, men han heter Peter Törnäs för en synnerligen läcker 63. Grattis säger vi i alla fall. Men vår vinnare, jag sa en ärrad veteran, men se så elegant han skrider fram. Stig Olsson. Jag tror att det är hela 70-talet när jag började som aktiv. Grånad men elegant, han vet precis vad det är. Stig från Strömstad med sin läckra från the Dragster. Och då är det jag med en klass till och sen har vi lite grann och slutet där. Japp. I Super Small Block så satte ju vi, det var ingen betting där, men vi tyckte lite synd om Torben Stensson som åkte hela vägen till England.